Sen valde han bred karriären av teater, tv, film och radio. Han debuterade 1960 på Riksteatern med föreställningen Kvartetten som sprängdes. Han har därefter arbetat mycket på bland annat Göteborgs stadsteater, Folkteatern, Gävle och Stockholms stadsteater. Och 2001 återvände han till Riksteatern. För svenska folket är Sven Wollter för alltid Rasken och Tusten. Att Gustav Fröding betytt mycket under många år, och hela livet för Sven Wollter har vi fått många exempel på nu i intervjuer och i hans personligt upplagda radioprogram. Någonstans har vi kunnat läsa att Sven Wollter under många år väntat på och längtat efter att få spela Gustav Fröding. När det så blev möjligt genom Carl-Otto Evers pjäs blev det en oförglömlig föreställning. Sven Wollter får Gustav Fröding-sällskapets hedersmedalj för sin personligt utformade och starkt engagerade gestalt.